vad säger insatsen där? Kan det ett samla intryck av OIF i finalen 2018? Ja, de åker med en kämpa och otroliga väl. De har gjort allt vad de har kommit och helt öst över Åman och det mesta av Dysnån. Och har inte ganska öst och stött chansen här. Och så kommer där Jack ner och få ett i halv själv och rymliga böjlig mål. Så det kommer gott över 0-0 i halv Dysnån. Och så har de garanterat vunnen av Dysnån. Men det gör det inte och flott av Ebsreimi och ett lock och tilltar. Och till själv är det kostar värre sitt att lända Dysnån och sucha det över attan för det. Och i Marnan Tuyma och inte få det utgärnande målet. Ja, det var otroliga nära berande. Det var det. Det stod näck på att han Dysnån och... Jag sa att men då vill då det var så tän men ta manklar jag kratta sista. Det var äckliga tröttande och sträva jag sitta. Det var det. Nu är OIF kanske ställe som oftast för medaljer om halsen och så här men kvar och igen hon förlöp i er OIF nu. Er heter här toppar inte OIF och jag är då kanske en 2 år eller är det här början till några uppåt och större. Då säger det börjar att det är början till några största där. Jag vill säga vi där vill ju säga att sista får för en gång i finalen och vi har ju smashen om halsen. Slett inte jag börjar ända när så säger dock landa. Vad är ett nöktande urslit så för UF nu räcks det bara kapitän skulle det ha medaljer har det lite. Ja, då skulle vi ta säkert. Vi skulle arbeta vidare då som det har gjort och vi skulle ut i Europa nästa år, då skulle vi. Men samlas sig så kan det gått in att det här görs att lucka vid sundmedaljen i Stäbakabinchen nu här. Tack för det.